Hej Anna! Hej! Här har du förberett som om det skulle vara ett vanligt år. Ja, tänk om det hade fått vara det. Ja. Tänk om jag hade fått stå här med en full kyrka och nervösa, pirriga tjejer. Ja, för i egenskap av Lions ordförande så är det ju inte alls omöjligt utan att det hade varit just du som skulle ha hållit talet till Herrljungens Lucia, ja. 2020. Det kunde det ha varit. Jag fick faktiskt frågan för några år sedan. Men då var det mitt i mina julbord så att jag fick inte ihop det. Nej. Så att det hade varit en fantastisk ära att få stå här. Mm. Det där kommer vi komma ihåg till 2021. Ja, men då är inte jag president längre. Jag gör inget. För vem är du? Bortsett från Lions president. Jag heter Anna Falk. Och många Herrljungabor känner nog mig som hon som hade Trollabo i många år. Mm. Men det lämnade jag 2017 och numera jobbar jag som lärare på Horsbyskolan. Mm. Så snart så kommer du ha det epitetet då? Ja! Hon som är lärare på Horsbyskolan. Det är hon den där. Hon den där. Jajamän. Alla känner apan. Ja. Vad har du för relation till Herrljungens Lucia? Ja, min starkaste relation det är ju just den från Trollabo kvarn, där vi drev i 10 år och där lucierna var ett stadigt inslag under våra julbord. Och det var ju en, för oss så kanske det var den här andningspausen under kvällen. Och för våra gäster så var det en höjdpunkt, någonting som många kommenterade efteråt. Mm. Och vi är ju jätteglada. För att vi har fått komma år ut och år in. Och vissa gånger till och med flera gånger samma dag. Det är ju... ja men det är en otroligt häftig resa att få se de här tjejerna. Från första julbordet när de är. Åh, vart ska vi ta vägen och var ska vi stå och vilken sång ska vi sjunga. Till de här lite hesa, fnissiga, kolugna tjejerna som kommer sista gången. Ja. Det är verkligen en utveckling som de gör. Ja, den är häftig. För det är lite speciellt. Beskriver miljön. Ja, det är ju en gammal kvarn och det är ju mycket bjälkar. Och så här års så är det, jag brukar säga, det är det mest juliga man kan hitta. Jag älskar Trollabo kvarn på julen. Mm. Det är ju väldigt mysigt. För vi brukar ju komma från köket och sen det första så brukar det kunna vara... Brukar det sitta några precis innanför dörren vid brasan och det är så här, nu har vi gäst vid brasan så då får ni stanna där. Mm. Och innan det så är det ju ett fasligt hår att få upp människor så att de är uppe på plats och sitter vid sina platser när Lucia kommer. För annars så kommer de ju inte upp för då är det fullt. Ja. Då blir de fast på nedervåningen. Mm. För tjejerna ska ju upp för en ganska brant och smal trappa, precis som gästerna. Ja, precis som gästerna, fast de har inga brinnande... ljus på huvudet som tur är. Nej, och inga långa klänningar som de inte ska snubbla på. Jag vet, första året vi hade såna här vita dukar hängande i taket för att få ner takhöjden lite. Då gick jag och Helene och proveldade på dem för att se vad som skulle hända om Lucia-kronan kom för nära. Mm. Men de var inte eldfarliga. Nej, det är ju väldigt, väldigt tur det, ja. Tänker jag. Annars hade vi nog fått ta bort dem. Vi hade ju inte kunnat låta bli att ha Lucia. Nej, och vi gillar den prioriteringen. Ja. Då känner tjejerna kom upp där, eller kommer upp där, så brukar det också vara en ganska trång och nära känsla. Ja, det är väldigt trångt. Det är så här, vart kan vi stå någonstans ikväll? Ja. Och så får man säga, ja men nu har vi gjort lite utrymme, så ni borde kunna få plats här. Mm. Och det var ju inte så mycket syre. Nej. Men jag kan inte minnas att där uppe tror jag aldrig vi haft några svimningar. Nej, jag har inte heller. Däremot när vi hade golfrestaurangen innan så hade vi på en lunch, jag tror att det var på Lucia som vi hade, Lucia-dagen som vi hade dem på besök. Mm. Och då var det en tjej som de helt plötsligt bara ledde rakt in i kylrummet. Oj. Det var nog inte riktigt meningen, men de tog den första dörren de hittade och då hamnade i kylrummet. Det blev en chock så att hon tror att de pignade till. I alla fall. Ja, för hur länge hade ni golfrestaurangen? 10 år. Också 10 år innan dess? Vi drev dem ju dubbelt där en period. Ja.
Var det även tradition med lucierna där? Ja, fast inte riktigt lika intensivt som på Trollabo. Nej. Har du några såna anekdoter från den här tiden som du vill dela med dig av? Ja, vi har ju, alltså, vi hade ju en av våra kännetecken för ett julbord, det var ju våran chokladfontän. Och den här gick ju tjejerna och spanade på. Varje gång de kom så gick de där och tittade på den här chokladfontänen. Sen brukar vi göra så att sista gången de kom så fick de även stanna och äta julbordet. Mm. Och det var ju inte alltid att det var det sista julbordet de skulle på, utan ibland så skulle de ju även vidare efter det. Mm. Och då var man ju lätt nervös där när de dök ner. 7 fnissande tjejer och en chokladfontän och vita klänningar. Det är ingen sån här klockren kombo kanske. Inte riktigt så kanske, nej. Men jag tror inte det blev några större katastrofer. Nej, jag kan inte heller minnas. Det har något bra. Ja. Man var noga med att få chokladen i munnen. Förmodligen. Ja, det var. Prioriteringar. Ja, precis. Och likaså så hade vi ett år när... Det var ju så att lucierna har alltid kommit in genom källaren och sen har vi haft ett litet rum vid sidan om där de har kunnat hänga av sig sina pälsar och sjunga upp lite grann och så. Men då var det vid ett tillfälle som det dök upp ett ganska stort sällskap på 10-15 personer som inte var bokade. Och det är ju som vanligt, och då hade vi gått och tänkt, vad skönt, ikväll är det lugnt och stilla, det här blir en bra kväll. Sen står det helt plötsligt 15 gäster som inte har bokat. Och då fick vi snabbt som ögat rodda i ordning och duka upp i det här extra rummet och springa ner och stoppa Lucien och säga, ni kan inte gå in för vi har gäster där. Och de här gästerna, de blev ju väldigt, tyckte det var fantastiskt lyxigt med eget rum och egen Lucia som bara kom till dem. Mm. Och dessutom så kunde man, för att då var man tvungen att gå igenom köket, så då kunde man passa på att ta mat på väg igenom köket, så man slapp stå i kön ute vid julbordet, och då kan man hämta direkt i köket. Aha. Så de ringde året efter och frågade om de kunde få samma behandling igen. Ja, det var sån VIP-behandling alltså. Absolut, de tyckte att det var helt fantastiskt. Ja, det är underbart. Det är ju verkligen när man kan vända motgång till framgång. Ja, det gäller att liksom. Det är inte hur man har det, utan man tar det. Mm, verkligen, det var bevisat. Ja. För jag har ett sånt där minne när vi kom till er ett år när det var så där halvkaotiskt, men ni liksom coola som alltid, hysteriskt, massa folk, naturligtvis fullt upp att göra, och så är avloppet sönder. Ja, den är inte så rolig. Nej. Alltså, full restaurang, det betyder att det är ungefär 100 personer på kvarnen. Och den toaletten som finns, den finns 50 meter bort dit man försöker skicka gästerna. Och då ska man då sätta ut marschaller så att de hittar. Nej, det är inte sådär. Men, och då är det ju fantastiskt när Lucia kommer. För det helt plötsligt så får vi 20 minuters break. Mm. När vi hinner göra annat. Ja. I det här fallet sätta ut marschaller. Ja. Annars så brukar det vara mer, nu skyndar oss och fyller på julbordet så att det finns mat när de kommer ner. Mm. Ja, nej, men det är bra när man kan hjälpas åt så. Ja, teamwork. Absolut. Ta en extra sång idag, är ni snälla. Precis. Och sen är det också jättemysigt. Vi har ju fått vara i källaren några gånger också. Ja. Så när det har varit allra mest så har det ju varit att de tjejerna sjunger på 3 olika ställen. Vid ett och samma framträdande. Och det är ju väldigt unikt. Ja, och det är så... Ja, men det är ju verkligen så uppskattat. Ja. Och det är ju det här, människor kommenterar. Vi har ju mycket gäster utifrån och det är alltid den här kommentaren om att vilket vackert Lucia-tåg vi har. Vad de är enhetliga, det ser alltid så bra ut, det låter alltid så bra. Mm. Och det är ju en kommentar som man ofta får. Och då känner man sig lite extra stolt även om man inte har tagit en ton. Ja, instämmer. Jag tycker det är, man blir verkligen stolt på tjejernas vägnar. Ja. De gör ju ett jättejobb. Och även Herrljungas vägnar. Ja. Ja, det är ju faktiskt en stolthet tycker jag som vi har. Det är, är jättekul. Och om vi lämnar Trollabo lite där och så Lions och din nuvarande roll och ditt nuvarande uppdrag. Det finns ju en väldigt nära relation mellan Lions och Herrljunga Lucia-kommitté. Ja, men det gör det ju. Vi har ju faktiskt varit med och skänkt smycken till Luciorna ända sedan klubben startades.
Och det var 1966. Mm. Så att det är... Oerhört imponerande. Ja. Det hade varit intressant att veta bakgrunden till det, vad som gjorde att man fick den, det samarbetet en gång i tiden. Ja, jag vet inte, men jag har inte varit med riktigt så länge. Nej, det har du inte. Nej, jag är rätt ny. Jag har nog bara varit med i 10 år eller något. Ja, ja, vi har ju förlorade ju väldigt mycket av vår historik i samband med att scoutstugan brann. Ja. För där hade vi ju allt gammalt material från tidernas begynnelse, tyvärr. Ja. Så därför är vi väldigt glada över att vi får möjlighet att uppdatera oss på det, den informationen som finns. Ja. Det är värt jättemycket. Ja, men det är, ja, men det är ett fantastiskt samarbete med två organisationer som faktiskt sprider ljus där det kanske är mörkt. Mm. Fast på väldigt olika sätt. Mm. Ja, vi är jätteglada för det samarbetet. Och där är vi ju jätteglada även i år. Ja, eftersom vi inte har något Lucia-tåg i år så har ju vi bestämt att de pengarna som brukar gå till smycken för Luciana, de går till era fadderbarn istället i år. Mm. Så att det blir 5 000 kronor till era fadderbarn. Mm. Och det är vi jätte tacksamma för. Det är ju... De behöver ju stöd och hjälp även under de här förhållandena. Förmodligen extra mer mycket än någonsin. Ja. Så vi är jättetacksamma att vi har möjlighet att ha kvar den. Ja, alla 15 fadderbarnen som vi har. Ja. Det, och det räknar vi med. Vi har ju sett att vi har givmilda här i Ungabor och företag och föreningar även i år. Vilket vi är jätteglada och stolta över. Ja, ja, i år behöver vi nog extra mycket sprida lite ljus och värme kring oss. Mm, verkligen. Har du någon annan, bortsett från dina roller som restaurangdrivare, ägare och Lions? Jag tror att mitt första möte med Herrljungas Lucia var... Jag flyttade hit till Huden i november 98, slutet på november. Jag tror att mitt första möte med Lucia var i Huden i kyrka. På en Lucia-konsert där. Mm. Och det är ju alltid något speciellt. Det är ju speciellt med kyrkor och sång och det, den akustiken som blir. Mm. Och i Huden i kyrka när vi har varit där så brukar vi ha hela programmet också. Så ja. Det brukar vara väldigt både långt och pampigt. Mm. Ja, nej, det, så det var mitt första minne med Herrljungas Lucia. Sen har det ju varit så att sen har ju min personal, aha, de har ju envisats med att ska vara med, ja, i det här Lucia-tåget. Så att det har ju varit många år när jag har varit sådär, åh, det är ju roligt att du kom med, men vem tänkte du skulle jobba nu? Mitt i värsta högsäsongen. Ja, ja, värst var det nog med mina barnvakter som var med båda två. Mm. Ja, det var inte... Det var lite besvärligt, men de var fantastiskt trogna och kom och så bodde de och blev avlämnade hemma hos oss och sov med tjejerna och så fick jag köra dem iväg nästa morgon. Ja, det var nästan dina döttrar som var med där då. Ja, ja. Ja. De blev väldigt nära. Mm. Och vi är ju väldigt glada för att vi fick låna dem där. Ja, det, ja. Ja, det var apropå under... samarbetet. Ja. Så. Så de fick vara med. Ja. Ja, jätteroligt och tack Anna för att du ställde upp och jag hoppas att vi ser dig här i den här positionen 2021. Om inte annat bara för att vi ska kunna få sitta i en full kyrka och vara nära varandra igen. Ja. Ja, det längtar vi efter. Ja, ja, det gör vi. Nu kramas vi på distans. Ja, det är så tråkigt. Jättetack Anna. Tack så mycket.